Ja, hej, Kjell Eriksson här igen. Det får bli en vlogg idag om igen. Midsommarafton, nu faktiskt lite blå himmel, solen bryter igenom. I morse var det väl 10 grader varmt, blåste som fan. Det blir lite bättre väder nu. Så det vart en sväng in till stan, men först käka lite frukost. Bestående av det här. 4 mackor med ägg och kaviar på. Sen la jag mig på sofflocket ett tag och slöade innan jag bestämde mig för att åka in till stan, men jag låg och funderade på vad jag skulle göra. Och vad den här bloggen skulle handla om, som jag inte riktigt vet. Men nu blir det lite bilder inne från stan, eller lite filmklipp inne från stan. Roll B-roll. We're always on the edge. We fight and make love at the same time. Would you break up just because I told you what I did last night? I recall the times you said you're sorry, but still I'm not sure if you told lies. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black lights. With the black lights. Hanging up to see if you would call me. When you seem too far away, and you can blame it all on me, as long as we can find our way. Do you remember all the times we tried to stop this? Yeah, we end up the same every time. Cause when our bodies meet, there's nothing left to fight about. We're holy when we touch anyhow. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black guys. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black. An imminent storm, it's unavoidable, yeah. But as long as I feel that you see me, I will pay no mind at all. So give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on. Hemma igen. Hoppas ni förstår att jag fuskar lite. Jag har ju inte varit inne i stan emellan de här två klippen, utan jag kör allt på en smäll. Faktiskt väldigt lite folk på stan. Det märks att det är midsommar. Många har åkt bort. Ser nästan lite konstigt ut på vissa ställen, som Birgarsgatan, skitlite folk. Biblioteksgatan, runt Stureplan och det, och man kan hitta avsnitt där det inte finns en människa. Många restauranger var ju stängda, uteserveringar tomma. Så det känns lite ovant med så lite folk. Och faktiskt, nu kommer jag inte ihåg vilket år det var, men jag har en bild från Hornsgatan. Där står väl uppe på det lilla krönet som är då. Det är ju lite uppförsbacke från Hornstol upp, och sen är det ju då som ett litet krön, och sen är det ju lätt nerför ända fram till slussen i princip.
Jag kommer inte ihåg vilken midsommar, det var midsommarafton, jag kommer inte ihåg vilket år det var, men jag har en diabild tror jag det var, om det var en negativ färgbild. Men det finns inte en människa på bilden, inte en bil som rör sig, ingenting. Och det var nästan så realistiskt. Tyvärr vet jag inte riktigt var jag har den där bilden, så att jag kommer nog inte leta fram den till den här bloggen. Det kan vara rätt skönt att gå in i stan när det är lite folk, måste jag säga. Fiskmåsarna har väl unga på skoltaket, så de är ganska griniga när man går förbi där. Så att man får hålla lite koll på dem, så att de inte skiter ner, för det är väl det de brukar göra ibland. Men de här var väl lite snälla och höll väl igen på det, men de visar klart sitt missnöje. Precis som de gör här, eller de gör här. Jävla skrikande på dem och klart griniga. Sen har vi några björktrastar också som antagligen har ungar i bot, som också var lite tjuriga när man gick förbi de här popplarna som står vid skolan. Så att ja, jag förstår att de skyddar sina ungar. Men nog med det, jag har nog inget mer att säga idag. Jag filmade alla b-roll med GoPro idag med, eftersom det regnade när jag gick hemifrån förut. Jag funderar nog på, jag för mig att det finns något nytt gimbal till just GoPro 6. Fan, pratar svenska. Så jag ska nog införskaffa mig ett sånt om jag inte är ute och seglar, men jag för mig att det fanns ett som har gjort för just GoPro 6. Så kanske man får lite mindre skakiga bilder, även om antiskak funkar rätt bra i GoPro. Men det blir nog inga mer bloggar än här, jag tror jag. Om det inte är allt för tråkigt väder, så får jag se vad jag hittar på då. Men till nästa gång får ni ha det bra. Vi syns. Hej!